första. Tack för allt du har gjort frihet på. Tack för själv. Det känns nöjet har varit på min sida. Verkligen vemodigt att det tyvärr tar slut just nu. Ja, men vi på Allt i Blåvitt har väldigt starka känslor för dig. Och vi har sammanställt först en personlig text. Du har gått igenom några minnen och höjdpunkter i din karriär. Bland annat hattrycket mot Syrianska som vi väldigt mycket uppskattar. Ja. Guld 2007 och framförallt målet mot Guy 2009. Mm. Sen har vi också fått in väldigt många kommentarer från våra läsare. Det är 200 kommentarer som ramlat in. Som alla är så himla tacksamma över vad du har gjort för IFK Göteborg. Så att detta kan du nog kan vara varm med fast det tog ett lite vemodigt slut. Ja absolut, det är klart det här är. Jag är oerhört tacksam och det här ska jag med glädje läsa igenom ikväll. Förmodligen fälla en tår. Hur ser du på avslutningsmatchen till slut? Nej, underbart. Det kan ju inte bli bättre. Får jag mål och vi vinner mot Djurgården. Och sen ovationerna är ju mer än man kan begära. Så jag blir oerhört ödmjuk och varm i hela kroppen. Det är fantastiskt. Klubben som förtänder dig nästa år kommer vara en väldigt lycklig klubb. Ska jag tänka mig chansen också. Tack så mycket. Tack för allt Stefan. Tack själv. Martin Nara har dig i IFK Göteborg. Tack Jaron och Malmö. Tack.